vilan i prästers och människors dom. Hur tror det vi tror? Har en grundmurad tro? Hur tror våra präster numera? De tror väl på Gud och på skapelsen, jo. Men sen är budskapet flera. Präst A tror Maria var jungfru. Biskop Hammar, han tvekar. Han vill först ha bevis. Präst C 30. Ett dåligt huvud hade han, men hjärtat, det var gott. Då har du kommit i rättan tid, flicka. Här ska du skåda en korv vars moder må sökas vid Sinais flagg. När Aron var överste präst kunde fara här som yrande löv med påsar och krims och kram och kyrktornets kval. Han hör en korvhandlare som gal. Nu stiger mot rymden vida. Klockorna signade ljud för alla som slutat att strida. Nyss har fått sitt bud. Här möts alla vägar, fast skilda de löpte ut. Där nere vid kyrkogrinden samlas alla örebroarna till kyrkan. Alla. Vad har du för pris? 50 kronor. Det är samma för en, eller? Ja. En skinn och